Välkomna till veckans avsnitt av Det gamla Göteborg. Idag har vi tagit oss till Postgatan, en gata som har funnits lika länge som Göteborg har funnits. Från början så kallades den för Herringsgatan efter det holländska ordet för sill. Sen döpte man om gatan just till Sillgatan, men i slutet på 1800-talet så tyckte man att gatans namn var lite för dåligt, så man bytte istället namn till Postgatan. Men det är inte själva Postgatan som sådan eller byggnaderna på Postgatan som vi ska prata om idag, utan det är Postgatans betydelse för den svenska emigrationen under slutet på 1800- och början på 1900-talet. För från 1870-talet och ett drygt halvsekel framåt så valde över 1 miljon svenskar att lämna landet för att ta båten över till Amerika i hopp om att få en bättre framtid. Merparten av de svenskar som lämnade landet för att resa till Amerika gjorde det genom att ta sig till Göteborg, här köpa en biljett och sen hoppa på båten nere vid Packhusplatsen. Och när man sitter här i vänthallen så där ett sekel efter att den stora emigrationen ebbade ut, så kan man ju verkligen fundera på hur alla de svenskar som kom hit till Göteborg tänkte och kände. De hade inte sällan sålt av allt de ägde och hade för att få råd med en Amerikabiljett. De kom inte sällan från gårdar och byar och socknar som låg långt ute på landsbygden. Hur var det då att komma till en stad som Göteborg som redan under slutet på 1800-talet vuxit fram som en stark och stor industristad? Här fanns ett stort järnvägsstationshus. Här fanns det fabriker och industrier och här fanns det också ett myller av människor som de här emigranterna från den västgötska landsbygden inte var vana vid. Och när emigranterna hade stigit av tågen vid centralstationen så var det just på Postgatan eller Sillgatan som de promenerade sina första steg i Göteborg. Här i början på Postgatan så låg det flertalet kontor där man kunde köpa biljetter till olika Amerikalinjer som tog svenskarna över Atlanten. Idag så är ju Postgatan någonting helt annat än vad den var under slutet på 1800- och början på 1900-talet. Men det är fortfarande ett myller av människor som rör sig upp och ner för den här gatan. Emigranterna som köpte sina biljetter skulle sedan vidare till Rådhuset. Men det var inte så enkelt som det är idag att lämna landet och resa någon annanstans. Först måste man ta sig hit till Rådhuset för att få alla papper i ordning. Här i källaren så hade polisen sitt kontor och här var man tvungen att få sitt utresetillstånd. Där var man tvungen att söka olika typer av papper och handlingar och skriva på. Så utvandrarna som hade tänkt att lämna Sverige för Amerika, de var inte sällan tvungna att vara kvar här i över en vecka. Och det här rådhuset, det ser faktiskt ganska likadant ut som det såg ut när utvandrarna kom och besökte byggnaden för att få sina papper i ordning. Det ursprungliga huset bygger man 1672, för det är självklart så att Göteborgs stad måste ha ett rådhus vid det centrala torget. Sen bygger man på och gör om fasaden i början på 1800-talet. Så när utvandrarna vandrar och går omkring här på stadens gator i slutet på 1800- och början på 1900-talet, då är det en sån här byggnad som man möter. Sen går man vidare ner på Sillgatan för att hitta någonstans att bo under den vecka som man är i Göteborg. Och när emigranterna hade fixat sina papper och satt och väntade här i Göteborg på att få resa iväg, så var det inte sällan här på Sillgatan, som gatan hette förr i tiden, så man sökte sig någonstans att bo, och här var det fullt av olika hotell för resande. Här fanns det också fullt av olika ölstugor, och det fanns också en möjlighet för emigranterna att bli ordentligt lurade. Det finns många historier om hur emigranter tagit sig till Göteborg för att köpa en biljett, men sen blivit lurade på pengarna och blivit kvar i Göteborg och börjat tvingas jobba på någon fabrik eller liknande. Och om man tittar på Postgatan idag så är ju mycket förändrat. Flera av de gamla byggnaderna är rivna och vi har nya modernistiska byggnader som reser sig.
Men man kan faktiskt tänka sig att när Amerikaemigranterna gick på den här gatan i slutet på 1800-talet så passerade de faktiskt just de här gula byggnaderna, nämligen Kronhusbodarna. För Kronhusbodarna, de har ju stått där sedan mitten på 1700-talet och de är förvisso lite grann moderniserade och putsade och så vidare. Men i stor utsträckning så är det samma vy som vi har idag som Amerikaemigranterna hade under 1800-talet. Sen gick de vidare ner mot hamnen för det var därifrån båtarna gick. Packhusplatsen var ofta det sista som emigranterna såg när deras båtar åkte från Göteborg via Storbritannien för att sedan ta emigranterna vidare över Atlanten. Jag kan tycka att det är lite märkligt att vare sig på själva Postgatan som sådan eller på Packhusplatsen eller någon annanstans i övrigt finns något minnesmärke, någon staty eller något liknande över den över 1 miljon svenskar som lämnade landet i slutet på 1800- och början på 1900-talet. Det finns förvisso byggnader som den här byggnaden som i slutet på 1800-talet byggdes som ett hotell, café och värdshus för emigranterna. Byggnaden togs i början av förra seklet över av Nationalföreningen mot emigrationen. För i början av förra seklet så höjdes det röster i Sverige att emigrationen var ett stort problem. Det var de unga, starka och produktiva som lämnade landet och man behövde förändra och få till ett slut på emigrationen. Så den här föreningen tog över byggnaden och hade det som fortsatt hotell. Men man försökte få emigrantaspiranterna att tänka om och stanna i Sverige. Sen togs byggnaden över av Svenska Amerikalinjen och fortsatte att användas som hotell till mitten av 1900-talet då man började göra om det till bostäder. Och vi har ju då i Göteborg egentligen inga minnesmärken eller statyer över den över 1 miljon svenskar som lämnade landet. Vad tycker du skulle kunna vara ett lämpligt sätt att uppmärksamma den här emigrationen? Tycker du att det skulle vara i form av en staty eller ska vi göra någon annan typ av minnesmärke? Kommentera gärna i kommentarsfältet här nedan.